faktiskt inte här idag för att ni vet att jag såg krokbeten över i 40 år. Eller hur? Varför har ni kommit hit idag? För jag har gjort TV. Eller hur? För jag har så kallat blivit TV-kändis på gamla dagar. På söndag morgon så sitter han i morgon och knyter sig en sån här myndighetsposition. Men han tar och sträcker fram vänstra benen, du vet att det är läge, så sa han till mig, har du inte tänkt att projektera detta? Så sen fylls ju man inte nu det om det. Där ser vi, det är nästan som en havande kvinna. Du buktar överallt med vackra knä. De enda plana sidor på en rokokobo är egentligen skivan och bakstycket. För att visa hur stor en modern miljö